Aron Båth. Han levde mellan 1912 och 1976. Och det sägs att han har mördat 14 unga blonda tjejer. Så det är han som ska spöka här inne, eller? Ja, om du tror på spöken. Det är hans dagbok. Vad var det för något? Alltså det sägs att det var källaren som bara tog sin offer. Ingen förstår vad det är som driver mig. Vad fan är du? Driver mig till att hitta sanningen. Vad är det här egentligen? Vadslagning. Sanningen som kommer visa en gång för alla att jag har rätt. Vadå vadslagning? Som i mina vänner trodde inte att jag kunde vara här helt själv. En hel natt. Ja, kolla. Får se. Hon som mötte mig var något jag aldrig kunde tro. Varför? Varför måste du? Kommer du ihåg den där scenen från Ghostbusters när ett spöke våldtar en snubbe? Mm, vadå?